Hej. Ja, nu har det utvecklats ännu mer här i skogstraktorkonflikten. Jag berättade förra veckan då att sågen har ställt ut sin skogsmaskin då, John Deere, framför timpan då. För det är Carina som har drivit på han då. Det är någon maktspel då. Under veckan nu så har han flyttat John Deere gradvis närmare och närmare timpan då. Och nu senast här. Ja, då har han ställt en stor sten här i timpans färdväg. Den väger ju en 8-9 ton den där stenen, så det har ju tagit sin lilla kraft av John Deere att flytta hit den. Men nu känner jag att nu har jag fått nog, ja. Så jag drog ihop den här, ja. Ja, kan man ju försöka flytta på den då. Det är ju hans egentliga plats där. Se hur det går. Vi ser jävla bra det går, John Deere. Ja, jag är hem nu innan hon kommer på att jag är borta. Hon sov middagen och innan tagit sömnpiller.